Hej på er allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna en riktigt dyr grip. Det här är inget mindre än Jo Malone Londons adventskalender. För er som inte vet vad Jo Malone är, så är det ett parfymmärke som är extremt pris... Ja, det är dyrt helt enkelt. Den här lilla busen kostar 3815 kronor. Kommer i extremt liten upplaga. Och jag hade möjligheten att de på Lens hade lagt undan en till mig den dagen den kom. Så jag är mycket, mycket tacksam. 3815 kronor har jag alltså betalat för den här. Och det är mycket. Mycket pengar. Anledningen till att jag köpte den i år ändå, för att jag vet att det har gått lite till överdrift. Jag har som sagt öppnat över 70 kalendrar. Det kommer antagligen sluta på någonstans över 80. Och det är för att jag jättegärna vill testa parfymer ifrån Jo Malone. Men jag tycker inte kanske att det är värt att köpa en full size, för att jag inte vet vad jag tycker. Så jag tänker att det här blir jättetrevligt. Jag hoppas att det är ganska många dofter i den här. Jag förstår att det kommer vara andra saker som ljusåd och annat liksom. Men jag är skittaggad, jag hoppas att den kommer att vara trevlig. Jag har ju flyttat om lite hemma och fixat ljuset och lite. Så att det är inte perfekt nu. Ni ser kalendern lite grann, men inte jättemycket. Låt oss i alla fall börja. En av de dyrare, om ni undrar vad det är som låter, Harley snurrar sig just nu i soffan as we speak. Vi börjar med lucka nummer 1, som kommer med en liten manual. Det här är ett litet ljus, tror jag. Doftar helt galet gott i förpackningen. Låt oss se. Första är då pine och eukalyptus ljus. Åh, den här luktar super mycket skog. Åh, det är verkligen mycket pine doft i den. Jättehärlig, den här kommer Fredrik älska. Jag är inte världens biggest fan av eukalyptus, så man säger säkert inte så, men Fredrik är. Men den här har inte så jättemycket stor doft av det. Mer skog tycker jag att den här påminner om. Väldigt söt liten storlek. Hade kanske hoppats på ett lite större ljus i och med att den här är ganska dyr. Men jag hoppas att parfymerna är i helt OK-storlek istället. Det är min stora förhoppning. Trevligt! I lucka nummer 2. Ska vi se vad det är i. Här förresten var det en liten... I lucka nummer 1 så står det är en liten manual. Vad allting är för någonting, så den kommer jag lägga åt sidan. Så att jag kanske kan läsa lite. Ja! Här är då första doften, eller cologne då. Det här är honeysuckle och davana. Och det här är ändå 9 ml. Det här var ändå en bra storlek. Helt OK storlek med tanke på hur dyra de här är. Oh wow! Åh, gud vad gott det luktar. Jag vet inte riktigt vad honeysuckle är. Jag vet inte vad davana är heller. Men fantastisk doft, vi ska se, jag ska tjuvkika i den här lilla kalendern. Det är en happy floral doft, så det är en väldigt blommig doft, fast jag tyckte inte att den var så himla, var inte så skrikig blomma. Och den ska påminna om den brittiska countrysiden då. Och är en utav Storbritanniens bästsäljande dofter, kan förstå. Trevlig blomdoft, kommer definitivt, full poäng hos mig, det här är definitivt en som jag kommer att ha kvar. Mm, I love it. Jag vet att det kommer vara några dofter säkerligen som jag absolut inte kommer kunna ha på mig. Men det här är en, jag gillar blommiga dofter, de får bara inte vara för tunga. Och jag gillar söta dofter. Och jag tycker att den här är båda. Så jätteroligt! I lucka nummer 3. Ska vi se här. I lucka nummer 3. Stoppa tillbaka den här för att jag tror att jag ska behålla den här. Jag behåller ju alla kalendrar i sammanfattningen i alla fall. I lucka nummer 3 så är det en body och handwash i Wild Blue Bell. Och ja. Mm, det här var också trevlig. Mm, jag ska fusklappa den här eftersom jag är så dålig på att beskriva dofter och så. Det här är i alla fall en doft som också är inspirerad av en engelsk woodlands. Den har Wild Blue Bell som ska vara otroligt uppfriskande. Det tycker jag nog att den är. Väldigt liten förpackning, det måste jag säga. Oavsett hur extremt, alltså det här är en väldigt dyr kalender. En av de dyraste jag har öppnat i år. Och jag förväntar mig ändå, när man ändå har body och handwash och så. Det är inget konstigt att det är med. Då önskar jag bara att storlekarna är lite, lite större. Då antar jag att det är de här storlekarna som kommer vara i kalendern. Och det blir lite. Det måste jag säga. Men vi fortsätter, doftade jättegott hittills, så är det 3 av 3 fullpoängare. Nej, det var ju 3 ju, då ska vi öppna lucka nummer 4. Fantastiskt fin kalender. Lyxig känns den. Ska jag se här, doftar ju så gott.
Här tror jag är mer dofta, eller? Ja. Vi har en till då. Den här har jag doftat på tidigare. Det här kommer nog tyvärr inte vara min grej. Eller jag ska inte säga inte, men jag tror inte det. Det här är wood, sage och sea salt. Mm. Oj, oj, oj. Det här är alltså en sea salt. Är en powerful multitasker, står det. Nu ska vi se. Den ska vara lugnande och lite aromatisk. Så här lugnande så. Väldigt trevlig. Den är inte jättestark. Jag vill inte spruta med de här ifall jag inte ska ha dem kvar. För att jag kan inte behålla allting, det vet ni. Men den här luktar lite träigt. Men inte som pine, alltså som du vet när man går ut i skogen. Utan mer som ett träslag. Och sen doftar den inte. Den är inte syrlig och den är inte söt. Utan det är det här sista då, eftersom den heter sea salt. Så antar jag att man kan kalla den lite saltdoften. Väldigt spännande. Okej. Jag ser jättemycket fram emot att testa de här parfymerna. Så där får ni definitivt hänga med på min Instagram. Så lovar jag att informera er om vilka Jo Malone parfymer som jag verkligen har fastnat för. I lucka nummer 5 så är det en Cologne Intense. Så den här flaskan är alltså mörk. Åh, den här måste nog ändå min vän Emma, som är min parfymälskande vän. Hon skulle älska den här. Den här är extremt. Den heter Myr, eller Myr och Tonka. Och det här är en väldigt kryddig doft. Det är alltså då en intens kollektion som jag pratade om. Den ska vara inspirerad utav långa resor till distant lands. Vissa ord jag kan inte översätta så här sent på kvällen. Spännande. Det är tydligen en väldigt sexig doft, vilket jag verkligen håller med om. Den är ganska kryddig. Jag skulle säga att den här är lite mer åt det manliga hållet. Och jag vet att det är jättedumt att lägga det manligt och kvinnligt. För det är inte så jag menar. Men den är väldigt maskulin i doften. Mm, trevlig doft. Ingenting som jag skulle kunna ha på mig. Men väldigt, väldigt komplex doft. Djup och härlig. Spännande. Men väldigt kryddig. Lucka nummer 6. Vad har vi där? Hittills har vi fått 3 dofter. Det är verkligen, jag hoppas att det fortsätter i det. Nu har vi fått ett ljus till. För då kommer det bli en vinnare, eftersom det var det som jag verkligen ville testa i märket. Vi har ett ljus. Åh, oh, yes. Mm, den här doftar magiskt. Det här är Peony och Blush Suede. Och det låter ju helt fantastiskt. Och det är helt fantastiskt också. Den här ska jag nog starta sen. Det här är alltså... A luxurious sensual mood. Peony och Blush Suede i alla fall. Blommig och fantastisk. Väldigt mycket peony i sig. Mm. I like it. Lucka nummer 7. Jag är ju väldigt obekant med Jo Malone. Jag har 2 stycken dofter sedan tidigare. I typ en dubbel storlek mot de här. De har jag tyckt helt ok om. Men jag har inte älskat dem. Sen tror inte jag att jag har testat, kanske om jag har haft ett ljus ifrån Jo Malone, kanske jag har testat något från märken tidigare. Sedan har vi deras Orange Blossom. Den här stod jag faktiskt och diskuterade med dem på Jo Malone när jag hämtade den här. Mm, och köpte den då, jag köpte den på Åhléns City i Göteborg. Och den är ju, de är ju så himla trevliga där inne. Och Jo Malone var inget undantag. Jättehärliga. Okej, okay, det här är en väldigt... Jag vet inte hur jag ska blomma. Det, återigen så är det ganska mycket blomma. Alltså Orange Blossom är väl en blomma antar jag. Det är mycket blomma. Och den är väldigt stickig. Inte så jätte... Det här är nog en blomdoft som jag tror kan bli ganska tung ganska snabbt. Den är definitivt inte... Ska man säga... inte så lätt liksom. Utan ganska tung blomdoft. Spännande. Ni får givetvis googla bättre grejer än vad jag kan förklara det. Lucka nummer 8. Än så länge har vi fått 4 dofter. I'm very excited about this. Mer doft, yes. Det här är Dark Amber och Ginger Lily. Också i den här intense. Oh. Mm. Jättehärlig. Också, de beskriver verkligen den här som, den här är en party season scent som ger någonting mörkt och distinctive. Our Super Sensual Cologne Intense. Mm, den här luktar jättegott. Mycket kryddig men ändå lite söt i. Jag tror att det är lite vanilj i den här. Kanske lite blomma också i botten. Nu ligger Harley på papperna nedanför mig. Åh, min älskling.
Mm, den här får lukta också fantastiskt gott. Gud vad roligt. Gud vad roligt, jag försöker hålla dem lite så här så att jag vet på ett ungefär vilka jag kommer tycka om bäst, men det, ja. Lucka nummer 9. Och i lucka nummer 9 så är det en till doft och det är poppy och barley. Mm. Ja, kanske. A colorful outfit needs a colorful scent to accompany it. Också blommig. Det känns kanske som att Jo Malone har mycket blomdofter då kanske. Luktar i alla fall också jättehärlig. Poppy och barley cologne i alla fall. Roligt, jag kommer typ behålla alla dofter känner jag. Det är bara de här som verkligen inte är min grej. Typ som den här som heter Myra och Tonka. Det blir ju liksom, det vet jag att du inte kommer tycka om. Det är för kryddigt. Men allt annat är det stor chans att jag behåller helt för mig själv. Och testa mig framåt hörni. Nu är det ett ljus igen. Kul. Lucka nummer 10. Nej, förlåt mig. Det här är en body cream i blackberry och bay. Och det här var nog ganska schysst. 50 ml. Låt oss se. Mm. Jättemycket svartvinbär. Alltså jätte, det är verkligen som att gå ut och sticka huvudet i svartvinbärsbusken hörni. Vad var den andra? Och bay. Ja, jag vet inte vad det är för någonting. Jätteroligt. Det ska bli kul, jag vet inte om ni såg, jag kanske inte visar det, jag ska visa. Den är inte jättesuper tjock. Alltså om jag håller så här för länge så kommer den att rinna ut. Det är liksom en gel moisturizer skulle jag säga. Trevligt, roligt. Jag vet ju som sagt inte så mycket om Jo Malones sortiment. Så det blir ju roligt. Nu är det dags för en doft till känner jag. Det var roligt. Och det är en till intens doft. Och det är Velvet Rose och Oud. Och Oud, jag vet inte vad man säger på svenska. Oud tror jag det är på engelska. Oj, oj, oj. Det här är också en intens doft. Åh, oh, den här är så sexig. Det här är mitt, det här skulle vara en riktig sexdoft för mig. Förlåt alla barn som tittar, men jag tror inte det är så många barn som tittar på den här videon. Mm, jag vet inte vad jag ska svara. Det är mycket ros, jag gillar ju ros som sagt, det får inte vara en för tantig ros bara, det är inte den här. Det är en sexig ros. Med lite krydda. Inte så mycket krydda. lucka nummer 12. Jag ska sluta beskriva saker nu, jag vet att det är hopplöst. En till, Wild Bluebell. Det var ju den vi fick i handborsen va? Mm. Wow. Också jättehärliga, de här är jättehärliga allihopa. Det ska bli jättekul att se vilka som jag tycker allra bäst om. Jätte, jätte, jättegod och fräsch. Var det 12 eller? 13. Jag är ändå, nu är jag ändå imponerad. Det är ändå 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8 dofter på 13 luckor. Och det gör mig jätteglad, för helt plötsligt så tycker jag verkligen att den här kalendern är värd. Så himla glad. Jag har en liten Red Roses Body och Hand Wash. Och det här är, oh, det här är vad man kallar tantrosen som jag pratade om tidigare. Oh, nej nej nej, den får någon annan älska. Inte favorit. Red, alltså väldigt tantros, bara ros i mitt huvud. Don't like it. Bra. Då ska vi se här. Mer doft hoppas jag. Ja. Ifrån deras intens igen så är det Oud och Bergamot. Vad har jag sagt i de här videorna? Utan att dofta på den här. Det finns en doft i hela världen som jag vet att jag inte tycker om. Och vad är det? Jo, det är Bergamot. Åh. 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 Det är någonting med Bergamotten som bara sticker i hela mig. Okej, jag ska vara seriös nu. Mm, jättemycket bergamott och väldigt skogig återigen. Den är väldigt rå i doften. I do not like it. Jag förstår inte hur bergamott kan vara så himla populärt. Jag tycker att det är en doft som har dykt upp väldigt mycket i kalendern i år. På både krämer och dofter och allting. Det är inte en doft som jag hade valt, kan jag säga. Men vi doftar alla olika, så är det ju. Alla kan ju inte gilla vanilj och sött heller. Jag är ju som vilken 13-åring som helst. I lucka nummer 15 så är det ett ljus till och det är deras Green Tomato Leaf. Oj! Den här luktar rakt ner i kryddlådan. Nej, det här luktar nyklippt gräs. Mm, nyklippt gräs. Mm. Jättetrevligt, absolut.
Fredrik gillar ju såna där dofter, så det kommer säkert att gå åt hemma hos oss. 16 tror jag det var nu. Nu är det doft igen. Jag måste ju säga att det är det som jag är allra mest taggad på. Där har vi lime, basil och mandarin. Oh! Mycket basilika. Där var det kryddlådan. Men man får också den här syrligheten eller citrusen från mandarinet. Man känner alltså verkligen, de är så himla bra. Det är bra namn på dem. Det går verkligen att säga, det här är basilika, det här är mandarin etc etc. Jättetrevlig, ingenting tror jag. Lite för fräsch för mig, som sagt jag gillar ofta så här lite söta, vaniljiga, blommiga dofter. Och det här är inte riktigt min typ av doft, men väldigt trevlig doft nonetheless. Jag tror att parfymälskan Emma kommer att ta både en och sju av dem där. Eller allihopa kanske. Som inte jag vill ha. 16 var det va? 17 är det dags för. Gud vad roligt, är det någon som har koll på hur många parfymer Jo Malone har eller? Det här är en intens till och det här är Two Bros Angelica. Det kan bli asbra. Åh! Det är asbra! Oj, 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 oj. Den här påminner mig så mycket om min senaste favoritparfym och det är ju My Way ifrån Giorgio Armani. Oj, oj, oj. Den här påminner mig jättemycket om det. Det måste vara Two Bros i den då, tänker jag. Oj, oj, oj. Den här var kanske bäst hittills. I loved this one. Two Bros och Angelica, eller antingen, nej, Two Bros Angelica heter den, inte och. Absolut fantastiskt, den måste varit bäst hittills. Den tror jag på mycket väl. Lucka nummer 18. Jag måste ha ett större parfymfat om jag ska spara alla de här. Här har vi en liten tub. Och det är lime basilikan och mandarin handkräm. Ganska liten storlek, kom igen Jo Malone, lite mer kan ni ge. Och den kommer ju då inte behålla eftersom jag inte tyckte om doften. Alltså jag vet att de här grejerna är jättedyra, jag vet. Men jag vill ändå ha bigger sizes. Det ska bli kul att se vad de lägger i 24 på den här. Antagligen en doft bara, tror jag. 19, där har vi också doftelig doft tror jag. Och det här är en English Pear och Freesia. Freesia. Mm. Gud, det här är verkligen päron. Mm. Ni vet när man har handlat en påse päron och öppnar påsen och man ska stoppa in det på kylskåpet eller lägga på fruktfatet. Fantastiskt, jättefräsch igen. Det här är en av få av de här lite fräschare dofterna som inte är så söta och så, som jag tror att jag skulle bli all about. Den här tror jag att Fredrik skulle gilla. Alla Jo Malones parfymer är ju unisex. Så jag kommer välja ut de dofterna jag gillar. Sen kommer Fredrik att få dofter ut de han gillar. Och sen får Emma ta the scraps. Och det kommer säkert funka utmärkt. För att hon gillar så konstiga parfymer. Så, hon är så konstig. Du är fantastisk Emma, men du är så konstig. Lucka nummer 20. I lucka nummer 20 så har vi ett till ljus. Och i det här ljuset så är det sweet almond och macaroon. Åh! Oh, supersöt. Super mycket mandel och jätte, nästan lite vaniljig. Åh, oh, den här ska jag tända ikväll. Sweet almond och macaroon. Absolut magisk. We love this. Det här var den bästa. Snälla, kan den här doften komma? Snälla, snälla Jo Malone. Men jag kan alltid gå, som sagt, om jag hittar en bra bara, så ska jag allt köpa den. Jag är jättetaggad på att köpa en full size Jo Malone. Bara jag hittar den som jag verkligen älskar. En liten doftelig doft och vi har blackberry och bay. Den har vi fått i några av de andra. Det var i krämen ju. Mm, vad olika den doftade. Notera att jag har doftat på 100 stycken, så mina doft sensors är ju ännu sämre. De är väldigt olika mellan krämen och doften. Inte alls lika mycket svart vinbär i doften, den är mycket tyngre. Som doft. Spännande, den där kanske jag får lägga i kanske högen tänker jag. För den var inte alls dum. Inte alls faktiskt. 22. Nu har jag inte visat er någonting av värde i 20 minuter snart. Jag är så ledsen. Sedan har vi en... oh, snälla!
snälla, det här är en intens till och det är vetiver and golden vanilla. Snälla. Den här påminner mig, jag vet inte vad vetiver är. Gud, jag kan ingen engelska känner jag. Den här påminner mig jättemycket av den parfymen som jag är så nära på att köpa från Tom Ford. Alltså vi snackar så här nära. Det är tobacco och vanilla där. Vanilla, tobacco, vad den heter. Åh jävlar vad god. Ska vi? Vi gör det nu. Nu ska vi se. Jag tror på den här alltså. Ja. Där har vi det hörni. Jag måste säga vid första anblick så gillar jag nästan den här mer. Jag måste låta den ligga på mig själv en stund. Mer än vad jag gillar tobacco och vanillan. Oh! I love it. Synd att Fredrik hatar tobacco och vanillan på mig. Så att jag därför tar emot att köpa en parfym för flera tusen kronor. Men den här tror jag på. Och jävlar vad god den var på mig. Okej, okay, we have a winner. Lucka nummer 23. Alltså shit, jag trodde inte att den så must, alltså jag vet inte ens, den är så jävla mörk liksom, så jävla kryddig, jag trodde inte att jag skulle tycka om den. Men wow, I love it, det är vaniljen i botten tror jag. I lucka nummer 23 så har vi Peony och Blush Suede som vi var på ljuset där då. Mm. Nu är jag alltså besatt av den här. Men den här, jättemycket peony, väldigt söt blommig doft, absolut fantastiskt. Det är så kul att det är så många dofter som jag genuint blir intresserad av. Några är bättre än andra men jag är genuint intresserad av så många. Lucka nummer 24. Det är någonting helt annat, det är någonting fyrkantigt. Nu ska vi se om Jo Malone har lärt sig då, vet de att det ska vara det bästa i slutet? Det visste de inte. Åh. Oh. Jag hatar sånt här. Det ska vara det bästa i slutet. Det här är English Pear och Fresia Soap. Jättetrevlig doft. Men inte som sista luckan. Jag skulle ha fått en doft. Jag skulle ha fått den här. Åh oh, jävlar, jag är helt besatt av den nu. Jag skulle ha fått en doft och en matchande bodykräm typ i sista luckan. Av deras bästsäljare skulle jag fått det. Alltså shit. I bild så kommer ni få se en sammanfattning. Det är lika många dofter i den som jag hoppades på. Det här är precis vad jag ville ha. Det här är ju liksom, jag vet inte exakt vad en Jo Malone parfym går på. Men du får ju kanske en eller två max full size parfymer ifrån Jo Malone för det här priset. Och nu är jag så tacksam, parfymer är drygt. Nu kan jag äntligen testa ut med gott samvete mina favoriter. Jag tror att jag har hittat några mer favoriter än vad jag trodde. Den här Vetiver och Golden Vanilla är jag besatt av. Så det är så himla roligt, jag tyckte verkligen, jag är jätteglad att jag köpte den här kalendern fast jag stod och tvekade väldigt länge. Sorry för min otroliga rambliga video, det är bara så mycket jag kan beskriva i doften när jag inte kan någonting mer än om jag tycker om dem eller inte. Hoppas att ni tyckte att den här videon var helt ok, om den mot förmodan skulle finnas i lager någonstans så länkar den här nedanför, men jag tror att den är slutsåld överallt. Ha en jättebra dag nu och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!